난 더 유인기 The fell on a span 티냐밀레 Oj, tja! Tjena, tjena. Är du hemma? Jo, jag är det. Jaha, fan är läget då? Ja, så. Nja, men fan! Lätta upp stämningen med lite gaming, eller? Men är det något så, eller? Nej, men skitsamma, liksom vi spelar. Vem ska du vara? Fight! Jag har sett hur du tittar på henne. Men du vet det är jag som bestämmer. Och du och jag vi har alltid varit vänner. Så snälla du berätta hur du känner. Ja jag vet du har träffat henne länge. Men allt mellan er verkar blivit sämre. Så jag har funnits där och tröstat henne. När du var borta fanns jag där istället. Vad har hon sagt så är det inte alls. Det är inte sant, hon är så fucking falsk. Hur ska jag kunna lita på henne igen? När hon fuckar upp allting med min bästa vän. Det var bara en kärlekssaga. Vi borde fattat att det inte skulle vara. Och allt är över. Och jag tror att det är nog både du och jag som har förlorat. För hon är så fan. Smärta vi står på varsitt håll. Vår vänskap kommer knäckas. Vad har hon gjort? Det har jag aldrig trott. Hon sa igår att vi var typ ihop. Hur ska jag kunna lita på henne igen? När hon fuckar upp allting med min bästa vän. Det var bara en kärlekssaga. Vi borde fattat att det inte skulle vara. Och allt är över. Och jag tror att det är nog både du och jag som har förlorat. För hon är så fast.